Oj, oj. God morgon. Jag verkar vissa slumra till här i studion och jag har fått en filt. Medan jag röjer upp här så skulle ni kunna få kolla på dagens lucka. Varsågoda, här har ni dagens lucka. God morgon! Jag befinner mig nu på arenan. För nu har jag haft min första träning för dagen med skolan. För varje fredag och, vad blir det nu, onsdag och tisdag så har vi nämligen skolträning. Och ja, den börjar idag klockan 8. Vilket faktiskt var bra för... Oj, vad solen skiner alltså. Vilket var bra för mig för jag börjar nämligen 9.15. Så då hinner jag ju ta i alla fall 50 minuters träning i alla fall. Och där ställer jag inte cykeln utan alltså där ja. Ja, och anledningen till att jag inte filmade när jag kom hit var för att jag var lite stressad. Jag hade typ 5-10 minuter, nej 7-3 minuter någonting. Och då måste man hinna byta om och komma ut på planen och värma upp lite och sånt. Ja, så därför hann jag inte, men nu är träningen slut och nu har jag lite mer tid. Jag har några minuter på mig, så nu ska jag... Som ni ser här så ska jag packa på cykeln och hoppa på den. Cykla bort till, vad heter det, kansliet. LFC-kansliet. Så börjar dagen där då. Ja, klockan är 10 och hittills har vi inte gjort någonting här på kontoret. Och nu är redan dags för förmiddagsfika. Gå på varm choklad och... Klapp 4, ja. 10.33 och nu börjar äventyret. Vi börjar med en fråga här till Peter. Gör så här, precis i hörnet... Ser ni framför er deras kontor? Precis hörnet, Hamngatan, Nygatan i parkeringshuset. För det är där vi pratar om, det som ligger nere på stan. Hamngatan, vet ni, det är ju den stora, ja, stora gatan där. Och sen Nygatan är ju den som sen... korsningen där, alltså i hörnet av parkeringshuset, yes. I parkeringshuset där, ja. Där har ju de sitt kontor. Ni kan gå in där. För där brukar jag gå in ibland och där fick man liksom... Så gå in där bara och fråga tjejen om det finns några tomma platser i parkeringshuset. Så knacka på där. Yes. Okej, då har vi snackat lite med Peter här och han har sagt det är okej att sätta upp där vi ska sätta upp. Och även gett lite tips. Vill du säga någonting? Ja, det går bra nu. Ja, vi kör en sån. Här har vi Peter. Det går bra nu. Ja. Och då sticker vi ut i världen. Bra jobbat. Till, ja, tack. Nu ska vi egentligen ut. Nej, det börjar regna. Alltså den här halssuckan måste vara upp i ansikt på. Alltså, är det någon slags alarm eller? Någon aggressiv. Vi finner oss här utanför Reimes bilaffär. Och nu ska vi be om de kan sätta upp några planscher eller dela ut någon så här rabatt, Halloween. Eller någon så här mini-planscher som kan ge till sina kunder på disken. Så vi ses sen, hej! Okej, klockan är nu 15:15 ungefär. Tyvärr så var inte min praktikantkollega här, kompis här, utan hon var i Mjölby. Så vi kommer tillbaka klockan 1 ungefär. Och vi sticker just nu till... City och ska dela ut lite planscher där och se om lyckan är bättre. Så vi ses då, hej!
då är vi i Scandic-hissen här. Vi har nyss lämnat våra första planscher och hon vill snacka med mig. Hon är skit exalterad kan man säga. Hon älskar LFC, sa hon. Så uppdrag ett, eller ställe ett, check. Då går vi vidare mot, vart ska vi nu då? Ja, gränden kör vi då. Och som ni ser, LFC, eller LOC menar. Eller Linköpingsmärket i alla fall. Mot gränden. Och då ses vi där. Hej! Vi befinner oss nu på Druplans säkerhetsparkeringspersonalrum kan man säga. Vi vet inte hur man kommer in eller något. Det är bara att testa, dra genom dörr. Så då trycka på den här knappen. Testa. Ja, det var ju ringklockan. Andra stället då. Druplans parkeringshus. Check på den. Ytterligare en snäll kvinna som sa vi... Vi fixar här och ser alltså. Och så kolla här. Där. Det är för tidigt att fira jul. Kolla, här nere har vi då. Där har vi då. LFC Börs. AC svarta. Nu på onsdag. Kom och titta, kom och titta. Då har vi satt upp på den här anslagstavlan typ. Bakom oss. Och nu går vi vidare mot nya platser, nya äventyr. Se oss då. Första december, då är det sista gången där. Ja, okay. Om ni känner att, ja, men det går dit, man kan köpa te och macka, kaffe och macka, rejäl macka. Det är det, ja, det är ju billigt och så, den är jättegod. Och så, är ni välkomna till det? Och då får jag se om jag åker och kikar på det där då. Men annars, jag följer ju det. Ja. På radio, te, ja, och så vidare va. Men nu är nu Champions League åttondelsfinal. Oh, yes. Yes. Nu är vi tillbaka. Vi är inte på biblioteket utan vi är i en liten affär här och en liten butik kan man säga. Där de säljer olika prynader, lite kort, lite saker, lite ljusstakar. Vi är alltså i butiken Ryd hos Rudholms. Och vi har snackat lite, vi har till och med delat ut några planscher här på deras lilla disk. Det är alltså min gamla slöjdlärares fru som står här. Och vi, ja, hon sa ja, det är okej om vi lägger några här. Yes, helt okej. Men då fortsätter vi mot biblioteket då. Eller? Mm. Och sen tar vi lunch. Om du inte hittar något annat. Vi ser. Ja, bra. Mm. Här har vi en liten så här kort. Det här är lite smygreklam här. Men hos Rudholms. Butiken finns här bredvid Linköpings bibliotek. På vägen, vad heter det? På Hunnebergsgatan. På Hunnebergsgatan. Mm. Här i Linköping. Så kom hit, köp lite saker. Eller kolla in. Träffa dessa trevliga människor här. Ja, men vi går nu. Och så här ser då affären ut utifrån här. Ett rött hus där det står hos Rudholms. Och ja, till vänster här har vi biblioteket. Och där ska vi in nu. Ja, hallå hallå. Nu går vi in här i biblioteket. Och jag vet inte om man får filma här inne, så vi säger då hej då och kör på, vad heter det, den hemliga kameran. Nummerlappar eller? Jag behöver inte ta. Nej. Hej, vi kom från LFC. LFC, ja. Yes. Absolut. Det går bra. Jag tar hand om det och lämnar det till den som har hand. Vill ni ha så här A3 eller A4 eller så här kan små? Kan jag ta en av varje eller? Ja. För det är lite hur vi får plats där ute. Här har vi en snygga planschen. Ja. Det är nu på onsdag. Jag hade inte på. Det var dåligt av mig. Men nu har vi i alla fall plansch. Ja. Nu ser vi tematik. Perfekt. Som är så här stor. Ja. Vem möter de då? Sparta. Ah, just det. Men det visste jag. De är ju där. Just det. Det blir 1-1 nu. I... Okej, okay. Så de vinner hemma nu, då är det klart. Mm. Ja, det börjar okay. Med bräka ner alltså. Okay. Och så var det leråker. Ja, det är ingen höjda. Det här blir väl ingen leråker i alla fall. Nej. Skulle vi ha så här små också, eller? Nej, jag tror det räcker med det. Det räcker med det, tror jag. Mm. Absolut. Vi får se matchen ikväll då. Ja. Hej då.
så här då. Det där gick ju super. Vi fick ut, ja, receptionisten, han var ju jättesnäll. Och han sa, eller han hade ingen aning om att LFC skulle spela Champions League. Men nu vet han, tack vare oss. Och nu kanske flera människor kommer se det också. Men då är vi klara på biblioteket och nu ska vi till Scandic Hotel nummer 2. Det är nämligen så att Linköping har inte ett Scandic, de har inte två Scandic, de har tre Scandic Hotel. Men bara två i centrumkärnan och där är vi, så tyvärr Scandic i Ryd, vi kommer inte dit. Här har vi biblioteket. Och nu ska vi mot Scandic, sen tar vi lunch. Så vi ses på Scandic, hej! Klockan är så mycket som 12 och vi går nu in på Scandic nummer 2, Frimurarhotellet. Och ska fråga om de kan, ja, om de vill ha något matcher. Så vi går upp mot disken här. Och så får vi se vad svaret blir. Hej! Ja, absolut. Ja, det där, absolut. Det är bra ord. Sådär, då var det klart. Scandic nummer 2 är klart, ja. Scandic nummer 2 är klart och nu sticker vi till maten, för nu är jag väldigt hungrig. Vi skiter i den där lilla gosskören. Automatiskt. Praktiskt. Och här ute luktar det liksom lite sopigt, kan man säga. Men alla Scandic, biblioteket, check. Vi ses sen. Inne i Linköping, eller Saab Arena menar jag. Och nu ska vi se om det ens är någon som jobbar här i receptionen. Och nej. Men kan vi gå igenom här då? Jag tycker om att utmana så. Jag provar. Och vi ses på andra sidan då. Yes, då ska jag prova mig och komma, se om jag kommer igenom här. Jag är just nu i Saab Arena. Där bakom mig är huvudgången. Vi lyckades med även LFC, eller LOC. Som ni ser har jag halsduken på mig. Turhalsduk skulle jag säga. Jag vet inte vart jag är på väg. Men det är alltid där man har toaletter. Vi går in först. För det är ganska kallt ute och ja, man måste värma händerna liksom. Okej, då är vi i vårt duschrum. Jaha, jag vet inte vad det är. Kolla. Crazy room. Jag håller på med en bonus. Vi ses sen när jag tar ut då. Okej. Okay. Hej då. Yes. Efter toabesöket så fortsätter vi resa framåt. I denna konstiga byggnad. Där uppe går hon, ja. Och som ni ska se så ser det ut. Så vet ni vart det är ungefär. Det var här någonstans jag blev påkörd då. Nästan påkörd då. Av bilen i måndags. Nu ska vi se här, ja, plan 3 sektion är bla bla bla, kolla här. Vad det betyder, men Stångebrohallen. Bussens klubb. Okej. Okay. Stångebrohallen här. Skylten. Jag funderar på att sätta på er min lilla stativ här. Ja, men titta här är det ju. Nu ska vi se om den är öppet. Den var stängd. Stängd. Den är också stängd. Vad är det här alltså? Okej, då har vi alltså många stängda dörrar. Många stängda dörrar. Där borta. Vi har varit där förut. Här borta, där går man in till vänster, höger mera. Och där är vår kansli. LFCs kansli, men jag kommer inte in där. Så man kommer in. Nej, då stämmer. Nu är frågan, vad händer om man trycker här? Eller? Det är bara ett sätt att testa. Nej. Man kommer inte ut där heller. Alltså det här är... Nej, men titta, här är det ju. En grön vägg. Det här har jag letat efter. Det här innebär liksom att jag har lagt trickfilm och... Ja, alltså, titta här. Tegelvägg. Det här är bra locations alltså. Okej, så jag kommer inte in där, men jag fann bra location. Så, ja.
Får vi gå hela vägen tillbaka och runt också. Hoppas att vi kommer fram innan lunchpausen är över. Så jag går ut här. Nej, den här ska inte gå ut. Det är larmat och då kommer Securitas. Direkt då om man inte kan gå upp här bakom då. Här inne då är alltså Saab Arena innanför dessa väggar. Just här var tydligen en toalett. Ja, här såg vi en man som kom ut från dörren eller väggen. Och titta, jag går upp. Yes, då är vi alltså inne i Saab Arena och där på andra sidan äts det för fullt i restaurangen. Här är den legendariska planen för Linköpingsbon. För laget LFC, LOC menar. Det är som sagt ett nära samarbete mellan LFC och LHC. Båda har sina ursprung i Kent. Oj, oj, oj. Titta här bakom kulisserna. Här har vi då alltså spelartunneln för LOC. Den legendariska tunneln kan man säga. Där lejonet kommer ut. Lejonet Sture kommer fram och ryper. Utifrån. Ja. Det är inte alla som får vara här nere. Jag vet inte ens hur jag får vara här, men... Ja. Så, välkomna tillbaka till en studie ständig förändring. Dagens lucka är slut, men vloggen fortsätter imorgon. Alla frågor som kommer jag lyckas ha mig från Saab Arena-hallen till Stångebrohallen. Vad hände egentligen med bilaffären? Och vad finns på andra sidan dörren? Alla svar kommer i morgondagens lucka. Prenumerera på kanalen eller följ oss på sg-play på Instagram för mer info om när nästa lucka kommer. Tills dess, ha det!